Och här kommer spelarna in på ett nästan fullsatt Råsunda. När det gäller tifot så är det aningen annorlunda idag. Det är så att AIK får tillåtelse att köra den här pyrotekniken som ni nu ser. Vilket är mycket ovanligt i Sverige att man får den typen av tillstånd. Annars är det ju böter som gäller, men det klarar man sig undan den här gången. Och vackert är det. På den andra sidan är det desto lugnare. HIF Tifo har skapat ett destruktivt och kränkande budskap. Detta kom till Hammarby IFs och Svenska fotbollförbundets kännedom, som tillsammans beslutade att förbjuda detta budskap. Då bestämde sig HIF Tifo för att lägga ner hela budskapet. Så kan det gå. Hela tifot. Ska vi kika på hur det har gått? Ja, inte direkt överraskande tycker jag. Halmstad har kommit in i en uppåtgående trend. Och här kommer Hors och Andersson. Och framförallt Christer Nordin. 1-0 till AIK. Christer Nordin. Ja, han har blivit målgörare på äldre dagar. Det gör han ju mycket behärskat. Följer med i andra vågen väldigt fint. Och förspelet är ju suveränt. Det är väldigt bra av Hors att spela andra man så att säga. Att han inte letar efter Andreas Andersson. Nej, många hade väl väntat att han skulle spela Andreas Andersson som var den som låg först framme. Men han ser ju då Daniel Hors här på högerkanten då att Andreas har en motståndare på sig i mitten här. Och så är det helt tomt på baksidan där Christer Nordin med mycket kylig bredsida in till stolpen avslutade. Och ett fint AIK-anfall och en distinkt avslutning av Christer Nordin. Hans fjärde mål. Sedan han kom tillbaka till AIK. Och sådär många mål gjorde han inte på hela säsongen tidigare. Nej, det tror jag inte. Ett eller två mål var väl... Han slog in en eller annan frispark förr i tiden. Ja, det stämmer nog. 1-0 till AIK. Det kom överraskande. Det var AIKs första rejäla målchans i matchen. Ishizaki. Andreas Andersson. Kovic. Inte offside. Underbar klackspark av Ishizaki fram till Daniel Hors. 2-0 till AIK. Ja, fantastiskt fint förarbete av Ishizaki och påpassligt av Daniel Hors. Avslutningen gör han ju mycket kyligt. Det såg ju misstänkt offside ut i och med att han blev så fri. Va? Men vi får ju se situationen här igen. Klackspark av Ishizaki. Ställer Hammarby försvaret. Och en härlig dragning och fin avslutning av Daniel Hors. Hans femte allsvenska mål. Jag tittar här på Ishizakis fina skavning med klacken här. Och Hammarbys försvaret är på väg upp och Daniel Hors på väg åt andra hållet. Därför blir avstånden stora och det ser ut som det är offside. Men de bilderna som visar här kan vi ju inte avgöra om det är det. Vi får väl lita på domarna. I vilket fall som helst, väldigt fint anfall av AIK. Och Råsundas spöket finns kvar i Hammarbys omklädningsrum och ute på planen.